Välkommen tillbaka till skyttebloggen. Idag ska vi kolla på Husqvarna M38. Under andra världskriget, då hade Sverige en sån här. Det är en kortare version av M96. För att om ni slår upp i uppslagsverket på svårighet, då en bild bredvid där, då ser ni en som rensar skyttegravar med en M96. Väldigt, väldigt långt gevär. Så det är svårt, för då kommer det gå så här dink i väggarna i skyttegraven, vilket är såklart jättejobbigt. På 30-talet så såg man att många andra länder fixade kortare gevär. Typ Kar 98K från Tyskland, och nu är det svenskarna också. Så vi gick från M96 70 cm ner till 61 cm. Så det är en del faktiskt. Jag tycker det är väldigt, väldigt snygg också. Exemplaret vi har här idag, det är från 1943. Gjort i Husqvarnas vapenfabrik. Den svenska Mausern är ju internationellt, så säger den, världskänd. Nästan lite legendarisk, speciellt hos jänkarna. Och sen, alltså, det är väl antagligen att man är lite hemmablind, för de här kan du hitta för inte jättemycket pengar i Sverige. Men i USA så är de hett eftertraktade. The Swedish Mauser. Många säger att det är den finaste Mausern som någonsin producerats. Ja, de är ju jättefina, så är det. Det är en jättefin mekanism. Butter smooth som man säger. Ergonomiskt, här har de inte riktigt kommit på det här klassiska kolvgreppet, utan det är bara liksom runt här. Så det är lite awkward vinkel på handen. Men när man väl har skjutit lite så, alltså det funkar, det gör det faktiskt. Men det är inte som en modern kolv, absolut inte. På 50-talet, då hade ju Sverige den här. Som hos vanliga förband, även AG42 och K-pisten då, men de flesta spann runt med en M38. Vad hade stormakt Röd då? Jo, det här är en AKM. Den kom ut på förband i Sovjetunionen på 50-talet. Det är ingen repeterbössa. Eldkraftmässigt så är det ju ett steg upp. Vi går lite framåt i tiden. På 60-talet då fick ju faktiskt svenska förbanden, de fick AK4 som vi testade förra gången. Vilket såklart var ett rätt stor uppgradering från M38. Den kommer med ett 5-skottmagasin som man landar med laddram. För det är coolt med laddram. Trycker ner den så, och så 5 skott. Så är det inte mer med det. Slut. Man använder laddramen igen. Ja, det är trevligt. Bolt hold open. Sikterna är helt minimala. Det går inte att se överhuvudtaget. Nästan. Ni som har unga ögon, ni ser säkert. Men jag som börjar bli äldre. Rekylen är, alltså 6,5-55, det har en väldigt, som jag sa med M41 också, den har en väldigt trevlig rekyl. För den är ganska mjuk på det sättet att det känns mer som en knuff. Istället för till exempel en 308 utan mynningsbroms eller ljuddämpare. Det är lite mer ett slag tycker jag. Jag tycker den slår lite mer. Men den här är nedrans trevlig. Och så den här mekanismen. Och när man får till den där perfekta mekanismrörelsen. Alltså det är så underbart charmigt det här geväret. Alltså Det man dock ska tänka på, speciellt med de här M38 som från Husqvarna, i alla fall det man har läst på nätet, det är att stålet inte riktigt är lika bra kvalitet som de gamla Carl Gustaf-gevären. Så det är ganska hård härdning på det här, så att stålet är lite, det är hårt som glas. Så det är jättehårt. Men om det väl går sönder, då går det i tusentals bitar. Och det är inte bra om det går i 1000 bitar när du skjuter med det här trycket. Så det är därför jag också har glasögon på er. Så nu kan ni inte klaga. Men jag har skjutit en 300 skott genom den här, och det har inte varit några konstigheter överhuvudtaget. Än så länge. Men bara så ni tänker på det om ni tittar på en M38. Amerikanerna däremot, de verkar ju gå all in med att bara skjuta all ammunition som finns överhuvudtaget.
Ammunitionen vi skjuter, det är Normas Range and Training. Det är den snällaste ammunitionen de har, just för att hålla trycket så lågt som möjligt. Så man ska vara lite försiktig med att skjuta modern ammunition med lite för högt tryck. Bara så ni tänker på det. En M96 är bättre, säger de. Men är det någon som verkligen kan det här så får ni jättegärna berätta det i kommentarerna här nedanför. Bara så att rätt saker kommer ut till allmänheten. En till. Nej, det är fullständigt magiskt. Träffsäkerheten är ju också, vi kör på 100 meter här, kanske inte riktigt den ammunitionen som gjorde för vapnet, men det jag har skjutit är liksom, det träffar jättebra för att vara så gammalt. Och har ju väldigt bra sikte här man kan ställa in. Och det, ja. Så egentligen, det säger det lite som en Luger och en 1911 eller en Glock eller någonting. Visst, ni vet vad det är. Vissa tycker vad de tycker om Glock, men alla borde ha sånt i sitt skåp. Det är en del av Sverige. Det är en del av legenden av Mauser. Jag har skjutit ett par 100 skott med den här nu och det är ett sånt fantastiskt charmigt vapen. Det funkar hela tiden och just det här, att jag gillar ju gamla grejer, det vet ni redan så länge. Och det är ju smått legendariskt. Många vet vad det är för någonting, många känner igen det. Man får den här nostalgiska känslan. Det funkar såklart jättebra som jakt också, givetvis. Jag tycker det är jag har en möjlighet alltså, att skaffa ett. Det är fantastiskt. Och det är jättekul att skjuta med, träffa precis där man vill. Och det kan absolut tävla med det fortfarande. Det finns tävlingar som kör Mauser också. Alltså kör IPSC med den här, det måste jag göra någon gång. Shit, det måste jag göra. Oj. Wow. Det jag egentligen bara har att säga nu, det är ju att tack så jättemycket till er som har tittat. Det är jättekul att ni följer oss och tittar och kommenterar. Så får ni jättegärna kommentera på, som vanligt, om vad ni tycker och tänker. För att vi ska kunna offra mera till The Machine Spirits med YouTube så att vi syns mer. Ju mer ni kommenterar, ju mer syns vi. Doktorn ordinerar alltid mer bly. Stöd er lokala vapenhandlare och sök till hemvärnet. 2 skott. 2 skott.